Mycket, mycket varmt välkomna till den här kvällen på Vision Sverige. Faktum är att det här är det 39:e programmet i den här sommarserien som Vision Sverige har. Det har varit fantastiska möten, det har varit enastående förkunnelse och många, många har blivit starkt välsignade. Ikväll är ni välkomna återigen i det 39:e tillfället och imorgon så kommer den här serien att avslutas. Men nu har vi 3 timmar framför oss och vi tror att Gud ska välsigna oss och vi ber och har bett om att den helige ande ska vara oss riktigt, riktigt nära. Så välkommen i de olika hemmen ut över hela landet och också vet jag av erfarenhet att det finns människor i Norge och andra länder som följer det här programmen ifrån Vision Sverige. Vi kommer att få lyssna till en sång nu alldeles i början där New Wine sjunger Upphöj Jesus. Och det ska vi lyssna till nu. Varsågoda. Jesus Kristus är vår frälsning. Han som gör den fångne fri, strider våran strid. Gud med oss, Jesus Kristus är vår framtid. Han som ger oss evigt liv, hoppet för vår tid. Gud med oss, han som delar varje dag och som vänder storm till frid, han som kallar ut ur grav och som väcker oss till liv. Upphöj Jesus, heligt är hans namn. Upphöj Jesus, värdigt är Guds lamm. Nu lossar bojor, bryter rop, fyller oss med tro. Gud med oss, han som delar varje dag och som vänder storm till frid, han som kallar ut ur grav och som väcker oss till liv. Upphöj Jesus, helig är hans namn.
Välkomna igen, vill jag säga till er som har kommit under programmens första minuter. Och så vill jag vända mig till Fredrik Krona. Tack. Bördig, nej, verksam ska jag säga, i den fantastiska staden Kalmar. Ja, så är det. Hur länge har du varit predikant? Predikant är i 17 år. Och det är någonting som du aldrig har ångrat, eller hur känns det? Nej, det har jag inte. Det bor i hjärtat. Det går liksom, det finns ingenting annat. Men du kommer inte ifrån Kalmar. Du är där nerifrån någonstans, var? Ja, jag har ju Småland i hjärtat. Jag kommer från Älmhult. Där är jag uppvuxen. Från IKEA-platsen? Absolut, så ja. Är det. Tänk att de också producerar fina predikanter. Ja, vi hoppas det, ja. Alldeles strax så ska du få talan. Jag förstår att Gud har lagt ett budskap på ditt hjärta. Och vi alla här i studion, men också alla de där ute, kommer att lyssna med spänning. Du är verksam i Kalmar, som sagt. I en pingstförsamling har jag förstått. Ja, Lorensbergskyrkan heter den. Mm. Hur stor är din församling? Det heter 360 medlemmar. Ungefär så. Hur många år har du varit där, sa du? 5,5 år. 5,5 år. Ja. Vad härligt. Nu ska vi lyssna till en sång och sen är det din tur att predika för oss. Tack så mycket. Jag har fått något på mitt hjärta som en titel för det jag vill säga ikväll. Om någon törstar är ordet. Men jag vill börja i Gamla testamentet. Om vi går till krönikeböckerna där, så kan vi läsa om de olika kungarna i Juda och Israel, men framförallt i Juda. Och där finns det lite sådär sammanfattat, man får läsa. Det är ganska kort, de kommer lite sådär på rad, men så står det om de olika lite uttryck. En del så står det att den här kungen vandrade på Guds väg. Han gjorde det som var gott i Herrens ögon. Och så blev det välsignelse över landet. Och som läsare, i alla fall när jag läser det, så känner man en sån där glädje. Bara, åh, vad härligt att de liksom har förstått hur det funkar. Och så kommer det, ibland så kommer då sonen till den där. Och när det är riktigt bra så står det att sonen, han vandrade på samma vägar som sin far. Alltså han hade sett sin far och han hade förstått att den här vägen, att göra det som är gott och behaga Gud, välsignar hela landet. Och så kommer nästa son och så tänker man att nu har de ju verkligen förstått. Men så står det, han vandrade på en annan väg. Han vandrade inte på sina fäders väg, utan han valde att resa upp altare till andra gudar. Han valde att släppa in andra saker. Och plötsligt så började det där som var så bra, gick så bra, så började det gunga och så blev det problem. Plötsligt så kommer det fiender och så blir hela landet liksom i gungning. Och då tänker jag, ja, men nu kommer hans son, han har väl i alla fall förstått då. Nej, ibland så står det att nej, han gjorde det som var ännu värre. Och så tänker man, men gode Gud. Jag tror att vi faktiskt kan få känna någonting. Jag tror att jag kan ana något litet av Guds smärta i det där. Och samtidigt glädjen över när det sen står att det kommer en kung. Han bröt med allt det där dåliga och han började om igen. Och började vandra på Guds väg. Och så blev det välsignelse och frid över landet. Jag tror att du också kan se att det finns någonting i de här sakerna som vi behöver komma ihåg. När vi vandrar på Guds väg så blir det välsignelse. Därför Gud är god, Gud är liksom välsignelse, Gud är liv i sig själv. Så när vi gör det som är på hans vägar så är det som att vi liksom går i ljuset. Men om vi väljer att släcka den där lampan, så blir det ju mörkt. Det behövs inte något straff för det, utan det är bara en konsekvens av att man släcker ljuset, så blir det mörkt. Det blir svårt, det blir lite hopplöst, det blir ångest. Jag tänker att på ett personligt plan, de här kungarna, vad var det? Liksom, för någonstans, vare sig man är kung eller som du och jag,
så är vi alla vanliga människor. Och när Jesus han talade så har han det som är kanske allra mest berömda, omtalade och som många hävdar det absolut fullkomliga predikan som Jesus höll är från bergspredikan. Saligprisningarna kallas de. Och jag vill att vi ska gå till dem för att liksom hitta den där tråden. Var börjar vi någonstans? Det ligger något väldigt djupt i det här. Det står i Matteus 5 och i vers 1 börjar vi. När Jesus såg folkskarorna gick han upp på berget. Han satte sig ner och hans lärjungar kom fram till honom. Då började han tala och undervisa dem. Saliga är de som är fattiga i anden. De tillhör himmelriket. Saliga är de som sörjer. De ska bli tröstade. Saliga är de ödmjuka. De ska ärva jorden. Saliga de som hungrar och törstar efter rättfärdighet. De ska bli mättade. Saliga är de barmhärtiga. De ska få barmhärtighet. Saliga är de renhjärtade. För de ska se Gud. Saliga är de som skapar frid. De ska kallas Guds barn. Saliga är de som blir förföljda för rättfärdighetens skull. Dem tillhör himmelriket. Saliga är ni när människor hånar och förföljer er, ljuger och säger allt ont om er för min skull. Gläd er och jubla, ty er lön är stor i himlen. På samma sätt förföljde man profeterna före er. Och där ska vi stanna. Men de här saligprisningarna. Vad är salighet överhuvudtaget? Ja, men låt mig försöka och ringa in någonting av det så att vi i alla fall vet vad vi pratar om. Salighet är ju den här himmelska glädjen. Övernaturlig glädje, övernaturlig frid. Jag tänker, vem vill inte bli salig? Vad är det som man jagar efter? Egentligen överallt. Om man söker i den ena källan efter den andra. Är det inte droger så är det något annat. Man söker någonting. Därför, vad kan jag göra för att få saligheten här inne? Jesus har sagt det. Jesus har sagt, saliga är de som är fattiga i anden. För de tillhör himmelriket. Och det som är så intressant med nästan alla de här saliga, saligprisningar. Så jag vet inte om du lade märke till det. Det handlar om behov. Att vara fattig, fattig i anden. Fattig tyder på behov. Att jag är fattig, jag har behov av någonting jag behöver. Det står saliga de som hungrar och törstar. Det är ju också verkligen behov, hunger. Som kanske är ett av de starkaste behoven vi har som människor grundläggande. Och jag hungrar, jag törstar. Kan du tänka dig att du går i öknen. Och är så där riktigt törstig och bara längtar efter vatten. Det där drivet, jag måste få tag på vatten. Det blir nästan något desperat över det. Det där är ju svårt för oss att riktigt nästan förstå att det här ska förknippas med något positivt, säger Jesus. Jag menar i den här ökenbilden, då är ju det här att man törstar efter, det är ju något negativt. Alltså då vill du, det är ju när jag får dricka som allting blir bra igen. Men Jesus, han säger någonting som är väldigt djupt i det här. Det är att när det kommer till fattiga i anden, vilket man kan då kanske säga gudslängtan, alltså längtan efter Gud.
längtan efter livet i Gud, det verkliga livet med Gud. Längtan efter det, den gör oss saliga. Det är inte när vi har fått tag på det och vi lutar oss tillbaka och säger det där var en häftig upplevelse. Nu kan jag bocka av den, eller nu känns det nog ganska lagom för mig för en tid. Det är inte det som ger saligheten, säger Jesus. Jesus han säger, saliga är de som är fattiga i anden. Alltså om jag ändrar lite grann på orden men med samma innebörd. Saliga är de som längtar efter Gud. Det handlar inte om att du ska bara få bli färdig. Nej, saligheten ligger i att det i hjärtat finns något som ständigt ropar efter Gud. Någonting som ständigt säger Gud, jag längtar efter någonting mer. Och kanske att du inte vet vad du längtar efter. Men pröva den där tanken. Det kanske är Gud. Jesus säger. Då behöver det inte vara något negativt. Det där tomrummet du känner. Det behöver inte vara negativt. Du kan vända det och istället ta Jesu ord och säga saliga är de som längtar efter Gud. För de tillhör himmelriket. Alltså det är någonting man får tag på redan i det där att man vandrar med en inre längtan efter Gud i hjärtat. Mer av dig Gud. Och saliga, de som hungrar och törstar efter rättfärdighet. Det där att vilja Gud göra det som är rätt i dina ögon. Det finns en salighet i det. Det här är också intressant, lägg märke till. Det står inte saliga, de självrättfärdiga. Alltså de som tycker att de är framme eller har lyckats ganska bra. Det är inte det. Det är inte där saligheten ligger. Det står inte saliga, de självgoda, för de har nått fram. Nej, det står inte så. Faktum är att det är nog snarare tvärtom. Nej, Jesus säger saliga, alltså en obeskrivlig, övernaturlig, himmelsk glädje och frid. Den får de som hungrar och törstar efter rättfärdighet. Och då är det inte bara det som du och jag tycker framförallt att ja, men det här är rätt för mig och det här är bra för dig. Utan det är vad som är rätt i Guds ögon. Saliga är de som längtar efter det som är rätt i Guds ögon i sitt liv. Som vill göra rätt fast vi misslyckas. Fast vi inte når fram. Utan som är på väg. Men som har ett hjärta som säger, åh Gud, jag vill. Som David säger, låt varje ord från min mun. Låt varje tanke som mitt hjärta bär fram behaga dig Gud. Där i finns saligheten. Och nästa som jag vill ta, saliga är de renhjärtade. För de ska se Gud. Alltså utan, om vi bara tar den där rättfärdigheten och sen lägger den åt sidan och säger, nej men jag bestämmer själv vad som är rätt. Så blir det där till slut, när det där om det skiljer sig från vad Gud säger och har sagt är rätt. Det är Gud som vet. Det är Gud som är god. Det är Gud som har all koll. Och om vi försöker gå en annan väg så når vi inte fram till Gud. Det är inte vi som kan ställa villkoren om vi vill närma oss Gud. Utan det är bara när vi säger, Herre jag längtar efter mer rättfärdighet i mitt liv. Förlåt mig mina synder. Lär mig att vandra din väg. Och som David också bad. David som är kung David alltså, som är ett sånt föredöme på så många sätt. Men han ber också, han misslyckas också. Fast han var en man efter Guds hjärta som Bibeln säger.
så misslyckades David också. Och han får sätta ett exempel på en bön som vi får ha i våra hjärtan, nära våra hjärtan. Skapa i mig, Gud, ett rent hjärta. För om vi vill ha kontakt med Gud så måste vi se saker som de är. Det hjälper inte att försöka skyla över. Då når vi inte fram. Det hjälper inte att låtsas med Gud. Då når vi inte fram. Men här står det, saliga är de renhjärtade. Alltså de som har fått sin synd förlåten. Då bjuds vi in i Guds närhet. Inte självrättfärdighet, utan som har fått sin synd förlåten. Fel gör vi allihop, både du och jag. Och vi kommer tyvärr inte att sluta så länge vi lever här. Förhoppningsvis så blir det kanske lite mer sällan mellan gångerna ju mer vi vandrar med Jesus. Men det är inte heller säkert. Men det borde. Vi hoppas att det är så i våra liv. Men oavsett så är det att vi får komma och bara leva där i förlåtelsen. Be Gud om förlåtelse och säg, Herre, jag hungrar och törstar efter rättfärdighet. Och då finns den här saligheten. Saligheten av att få vara ren i hjärtat fast vi misslyckas. Saliga de renhjärtade, för de ska se Gud. Det finns en kvinna som det står om i Johannes evangeliets fjärde kapitel. Där talas det om en kvinna. Hon kommer till den där brunnen, Sykars brunn. Jag vet inte, du kanske känner igen det. Men jag tar det i korta drag. Men jag vill välja ut några meningar, några ord särskilt ifrån det här samtalet. Ett ganska långt samtal där Jesus samtalar med den där kvinnan som drog sig ut och skulle hämta vatten vid en tid när inga andra gick dit. Därför hon skämdes och det hade gått snett. Det hade gått snett för henne. Som det kan göra för oss. Och hon hamnade i ett läge där hon ville inte möta människor. Men Jesus, han var förberedd. Han stod och väntade på henne. Visst är det härligt? Den som skämdes och som ville gå dit och vara för sig själv, som inte ville möta någon, där står Jesus och väntar på henne. Kanske är det så för, eller jag vill säga att det är så, för både dig och mig. Om vi hamnar i de där situationerna, så kom ihåg att Jesus står där och väntar. Och vad är det som händer? Jo, men det utspelar sig ett samtal och så kommer det här när Jesus, han svarar henne. Och så säger han i vers 10. Om du kände till Guds gåva och vem det är som säger till dig, ge mig att dricka, då skulle du ha bett honom och han skulle ha gett dig levande vatten. Alltså levande vatten i sig själv är ju livgivande och det som ger liv på insidan. Jesus, han säger, och om jag ändrar orden något utan att ändra innebörden, så är det, om du bara visste, är det som han säger till henne. Om du bara visste vad Gud har för dig, Guds gåva till dig, då hade du bett mig direkt och sagt, jag vill ha det vattnet, det levande vattnet. Det här är ett ord för dig och mig idag. Om du bara visste vad Gud har för dig, då hade du bett honom direkt och sagt, ge mig av det vattnet. Ge mig av ditt liv, Jesus, det som finns i dig. Jesus, han säger, den som dricker av det här vattnet, han blir törstig igen, men den som dricker av det vattnet jag ger honom ska aldrig någonsin törsta mer.
det vattnet ska bli en källa på insidan som flödar fram och ger evigt liv. Du vet vad kvinnan säger? Kvinnan säger, ge mig det vattnet. Ge mig det vattnet. Och Jesus vill ge henne det vattnet, det har han redan sagt. Och nu så säger han till det som vi kan tycka är lite besvärligt, stötande. Han säger, gå och hämta din man. Jag ska inte gå in på helheten i det här, men Jesus adresserar det där området som gjorde att hon kände skam, där det hade gått lite tokigt och snett. Därför han vill ge henne vattnet. Hon kanske först tänkte, började prata om det. Jag har ju sagt att jag vill ha vattnet. Och så ska du börja dra upp mina misstag. Mina felsteg. Jag vet väl precis om dem. Men jag vill ju ha vattnet. Sanningen är ju precis det som jag egentligen redan har berört. När vi tar fram och kommer med det till Jesus. Så kan det försvinna. När vi vågar säga hur det är med Jesus så kan vi bli förlåtna och då får vi kontakt med honom. Det är i Jesus. Jesus flyttar in på insidan och genom den helige ande. Jesus säger lite senare, om någon törstar, och det var ju det jag hade som titel på den här predikan, och det får bli lite slutorden här. Om någon törstar, säger Jesus, så kom till mig och drick. Den som tror på mig, ur hans innersta, ska det strömma levande vatten. Och detta talar han om den heliga ande som de som trodde på honom skulle få. Det är det enkla evangeliet om frihet. Kom till Jesus. Be om syndernas förlåtelse. Och vandra. Var inte rädd för behoven. Var inte rädd för dina felsteg och misslyckande. Nej, vänd dig till Jesu ord och säg, saliga är de som hungrar och törstar efter rättfärdighet. Saliga är de som är fattiga i anden. Längtar efter Gud. De tillhör himmelriket. Ta emot saligheten ifrån himmelen genom förlåtelsens kraft hos Jesus. Ska vi be tillsammans? Käre, underbara himmelske Fader. Jag tackar dig för att du har ett sådant hjärta för oss. Och att du har gjort det så att var och en som tror kan bli frälst och få sina synder förlåtna. Var och en. Att det gäller alla. Och nu ber jag, Herre, för den som törstar. Jag ber, Herre, att om någon törstar och känner hålet, tomheten, så ber jag just nu att du ska visa dig. Och tala om, det är jag. Det är jag som kan mätta ditt begär med mitt goda. Tack Herre att du hör vår bön. I Jesu namn. Amen. Då säger vi ett varmt tack till pastor Fredrik ifrån Kalmar. Tack för det ord du delade med oss allihop. Kanske det finns redan nu de som längtar efter det där livet som Fredrik talade om. Då kan du ringa vårt callcenter och där kan du lägga fram ditt bönämne eller få hjälp i ditt sökande efter Gud. Telefonnumret har du i nedkanten av din tv-ruta. Ja, så har jag bredvid mig en härlig man, en
man med namnet Malek Jakob. Välkommen. Tack så jättemycket, broder. Vem är du? Ja, en man är jag ju, som du nämnde. Fyller 32 år snart. Gift med min kära hustru Julia. Och vi bor i Norrköping. Och försöker tjäna Gud på alla möjliga olika sätt som vi förmår och kan och får möjlighet till att göra, helt enkelt. Mm. Jag vet att du har ett annat ursprung än det där ursvenska som jag och Fredrik står för. Ja. Var kommer du ifrån? Det är så uppenbart, va? Ja, det är uppenbart. Ja, det är väl skägget som avslöjar mig kanske. Men mina föräldrar är från Syrien. Men vi är syrianer som är en kristen minoritetsgrupp, kan man väl säga, i Mellanöstern. Även kallade aramier, som är nära släkt med assyrier också, bland annat. Och så. Men vi är syrisk-ortodoxa i grunden då, och härstammar från Mellanöstern. Härligt att ha dig här. Nu är du så välkommen att alldeles strax tala. Men du, hur länge har du bott i Sverige? Är du född i Sverige eller hur är det? Jag är född i Sverige. Du är född i Sverige? Jag brukar säga att jag är tillverkad i Syrien men producerad i Sverige. För att jag föddes faktiskt på en flyktingförläggning när vi kom till Sverige 1990. Så dina föräldrar kom hit som flyktingar? Precis. Ja. Och tillhör de också någon kristen kyrka? De är ju, ja, som jag säger så är vi ju en kristen minoritet. Mm. Så de är ju syrisk-ortodoxa och går i den syrisk-ortodoxa kyrkan. Och du fann Jesus? Ja, jag fann verkligen Jesus. Det syns lång väg på dig. Ja, det gör det. Och nu ska vi lyssna till mera sång. Och sedan ska du få predika Guds ord. Men tala svenska, är du snäll. Amen. Inte arameiska. Jag ska försöka. Ja, det är bra. Amen. Hej och välkomna tillbaka efter den där sången. Härligt att vi har fått inleda kvällen med våran älskade broder som hade ett fantastiskt budskap, och Gud välsigna honom verkligen och hans hemförsamling och alla som står med i det arbetet. Härligt att vi får vara tillsammans. Jag heter som sagt Malek Jakob, bor i Norrköping. Jag har fått ett budskap som jag upplever är från Herren och som Herren vill att jag ska tala med er där hemma om, alla som hör och som är med, så tror jag att Gud har någonting att säga genom mig. Jag upplever ju faktiskt inte att jag är något märkvärdigt, och det är väl kanske bra det. Jag tror att han vill ha oss som tomma kärl, döda åt oss själva, döda åt all ära, för den tillhör endast honom. Jag tror och hoppas att jag är värdig det budskapet och att få stå här som Kristi representant också. Att få tala vad jag tror han vill tala idag. Och den här föreläsningsserien, den här predikoserien, den handlar ju om att friheten har ett namn. Och vi vet ju att det namnet är Jesus. Men vad jag vill tala om idag, det är att den här friheten i Kristus är under attack. Och det är eftersom att det sanna evangeliet är under attack. Och därigenom blir också friheten i honom under attack, helt enkelt. Jag ska tala ur Gamla testamentet, Hosea kapitel 4, vers 1-3 och sen 6 också. Och där står det så här. Hör Herrens ord, ni Israels barn. Och jag upplever att Israels barn talar även till oss här i Sverige och som är överallt. Som tillhör, ja, namnet Jesus, helt enkelt. Vi som är Guds barn. Ni Israels barn, för Herren går till rätta med dem som bor i landet. För det finns ingen sanning och ingen kärlek och ingen kunskap om Gud i landet. De svär och ljuger, mördar och stjäl och är otrogna. De brukar våld och blodsdåd följer på blodsdåd.
Därför sörjer landet, och allt som lever där tynar bort. Både markens djur och himmelens fåglar och havets fiskar försvinner. Mitt folk går under av brist på kunskap. Eftersom att du har förkastat kunskap ska också jag förkasta dig från att vara min präst. Du glömde din Guds undervisning, och därför ska också jag glömma dina barn. Utan Guds sanna ord går vi under. Det är sanningen. Och det är också vad Gud vill poängtera genom den här texten i Hosea. Bibeln måste vara vårt rättesnöre. Annars vet inte vi rätt ifrån fel. Jag är extremt övertygad om att det är så. Jag kommer från ett annat ursprung, men jag har levt och är född i Sverige. Jag har levt hela mitt liv här. Men jag tror att det är också ett allvarligt läge i just Sverige idag. Och jag känner att den här texten är ju inte riktad för Sverige, utan den är för Israel. Men jag upplever att profetiskt så stämmer väldigt mycket överens med den lägesbild som vi har i Sverige idag. Den situation som vi befinner oss i Sverige idag. Och mycket kan också kopplas till att vi går under. Vi går under i brist på kunskap. Och kunskapen som jag syftar på, som texten syftar på, det är kunskapen om Gud. Om Guds vilja för våra liv, om Guds vilja för våra länder, för Guds vilja för vår kristna vandring. Om brist på kunskap av vad som är rätt och fel, av vad hans ord är. Man försöker göra Guds ord till någonting som det inte är, och man försöker kanske till och med ta bort eller lägga till saker som inte är hans ord från början. Vi måste förstå att Bibeln ändras inte, men människor, samhällen och rörelser gör det. Mycket har hänt sedan människans begynnelse. Saker och kulturer och olika ting har förändrats, och väldigt markant och väldigt mycket. Men Guds ord och Gud i sig själv har aldrig någonsin förändrats. Han är den han är. Därför säger han också: jag är. Det finns många röster i samhället idag. Det finns många rörelser och mycket nytt som sker runt omkring oss. Det finns stora, starka påtryckningar. Jag ska nämna några av dem. Det är HBTQ, abortfrågan, samboskap, skapelseteologin och trans. Ska man legalisera droger? Kärnfamiljen, ateismen, skilsmässor, individualismen i Sverige. Jag vill inte påstå att jag är väldigt gammal till min ålder. Jag har inte genomlevt allting. Jag har inte sett allting. Och jag förstår definitivt inte allting som pågår. Men jag har läst och begrundat Guds ord. Och jag vet i den utsträckning jag har lärt mig vad Guds vilja är. Och vad han tänker om alla de här sakerna. Och jag vet att de här sakerna, det är saker som garanterat står emot Guds ord och sanning. Gud är inte för dessa saker. Trots att vi människor kan köra det, trots att rörelser är för det, att politiken är för många av de här sakerna, så är min uppfattning och min övertygande tolkning av Bibeln är att Gud inte är för dessa saker. Det är ju en sak när samhället är för någonting, men det är en helt annan sak när kyrkan också går hand i hand med dessa saker och försöker kanske förändra och påstå att det här är saker som även Gud står för.
för att slippa påtryckningar och det stora trycket så skulle säkert många av oss vilja bara blunda eller se mellan fingrarna eller tänka att det kanske är så. Till och med jag skulle vilja gå undan de starka påtryckningarna och liksom att man får utstå så mycket hat och utanförskap på grund av att man tänker och tycker på ett visst sätt. Men för Guds skull så kan vi inte det. Jag kan inte det. För sanningen är väldigt tydlig, tycker jag, i Bibeln. Om vart Gud står i dessa frågor. Men framförallt när vi talar om frihet. För det är därför vi är här idag. Det är därför jag är här idag. Att tala om att frihet har ett namn. Jag skulle aldrig kunna påstå att människor skulle kunna bli fria av ett urvattnat evangelium. Jag ser inte att det är möjligt. Jag ser inte någon väg igenom ett urvattnat evangelium. Jag kan inte ta en människa ur eller ens mig själv ur bundenhet och saker som vill hålla tillbaka mig eller hålla mig borta ifrån Gud. Om det inte är genom ett sant evangelium. Det vill säga någonting som talar om för mig vad som är rätt och vad som är fel. Trots att jag kanske har läst Bibeln flera gånger och varit del av kyrkosammanhang och verkligen kan vara marinerad av Kristi kärlek och ord och allt vad det är. Så kan jag ha fel. Jag kan vandra vilse, jag kan vandra snett. Och enda sättet för mig att komma tillbaka, det är ju att faktiskt begrunda vem han är. Och vad hans ord säger. Och därigenom får jag också ta del av sanningen. Det sanna evangeliet, det är det enda som kan få mig att bli fri. Och att vara fri, att förbli fri. Det sanna evangeliet, det är det enda som kan få den här världen att bli fri. Den här världens människor att bli fria. Det är bara genom det sanna evangeliet. Gud älskade oss människor så mycket att han gav oss sitt ord för att varje människa ska kunna bli fri och frälst. Inte bara Israels folk. Utan varje människa som tror och tar emot. Vi som var hedningar. Jag är mycket väl medveten om att jag tillhörde ett folk som var emot Gud. Det arameiska riket, det arameiska folket. Vi var ju hedningar. Vi var inte en del av Abrahams löften i Bibeln. Men tänk att Gud i sin godhet tillät att jag, inte bara på grund av mitt ursprung utan även mitt levnadssätt. Jag som hade ett liv som var kantat av missbruk och kriminalitet och droger och våldsverkan. Att en värdelös människa som jag tyckte att jag själv var kunde få läsa Bibeln och förstå i Johannes evangeliet. Att mitt liv som var totalt mörker hade en strimma av ljus. Och mörkret kunde inte övervinna det ljuset. Och nu var det dags för ljuset att övervinna det mörkret. Det var tack vare det evangeliet som jag kunde bli fri. Ifrån alla mina bojor och ifrån alla mina band. Och det samma evangelium som idag låter mig fortsätta vandra i frihet. Den friheten som jag en gång fick ta del av. Genom att jag valde att omvända mig helt ifrån vad jag trodde var rätt. Vad jag trodde var min vilja och mina drömmar och allt det som var mitt. Att jag fick lägga bort allt det. Att jag fick dö bort ifrån det. Och omvända mig. Och säga till Gud uppriktigt. Herre, just nu där jag är. 2014 var det här. Så vet inte jag vad som är rätt och fel. Utan allt det jag tycks veta vara rätt. Det visar sig vara fel. För att jag sitter här i avgrunden. Långt borta ifrån allt vad som heter liv och frihet. Men Herre, lär mig. Visa mig vad som är rätt väg för mig att vandra. Och den dagen fick Gud börja öppna upp mitt hjärta, öppna upp mitt sinne.
och visa mig. Älskade son, älskade Malek, det här är min vilja för dig och för varje människa som jag har skapat till min avbild. För Gud hatar inte oss, han avskyr inte oss. Han vill inte att någon ska vara i bundenhet, i fångenskap. Han vill kalla oss alla in i en frihet. Men friheten, den måste vara på hans villkor. För det är bara där den sanna friheten finns. Den kan inte vara på våra villkor. För då kommer det på ett eller ett annat sätt leda oss in i en annan bundenhet. Det är så. Jag är absolut inte perfekt. Men han är den perfekta fadern. Han är den sanna och perfekta guden. Och jag vet det för jag har upplevt det. Jag har sett hur han har fått förvandla mitt liv genom det sanna evangeliumet. Det finns många röster idag. Och jag har valt att bara lyssna till hans röst. Jag hör många röster, men jag lyssnar bara till hans röst. Det finns många som drar och sliter och skriker och ropar. Men jag måste göra ett medvetet val att Gud, även om det gör ont, även om det är svårt, även om det är tufft och även om jag kanske inte riktigt håller med, så litar jag på att ditt ord är det sanna och din vilja är den rätta för mig. Jag vill också säga att Jesus, han vill inte döma dig och mig. Han vill inte döma oss. Han vill befria oss. Han vill inte fälla oss. Han vill upprätta oss. Om han hade rätt att döma någon så var det mig. Jag som hade gjort allt för att förtjäna domen. Allt för att förtjäna att bli dömd. Men han valde istället att befria mig. Han valde att upprätta mitt liv. Och det var för att jag valde att lägga bort mitt eget. Min egen sanning. Den här världens sanning om vad självförverkligande är. Men befrielsen, den finns i att lyda hans bud. Inte mina egna bud eller den här världens bud. Att lyda hans bud. Därigenom går jag i friheten. För lika snabbt som jag kan bli befriad kan jag också falla igen och falla in i bundenhet. Den sekunden jag väljer att gå i olydnad till honom. Så jag måste ständigt varje dag, varje sekund nästan påminna mig själv om att jag måste lyda Gud. För han är den gode herden. Han är den gode fadern. Och det finns ingen annan som är god utom honom. Han som är godheten själv. Det är inte alltid det lätt, men i vandringen när man verkligen vågar ge det en chans. Att verkligen våga gå i det. Då vet jag att det här verkligen är sant. Det var ju i min jakt på att. Det var i min jakt på frihet som jag verkligen fick uppleva avgrunden och mörkret som finns i den här världen och att få ta del av i den här världen. Det var jakten på min frihet att nu ska jag ut och resa jorden runt och jag ska leva mitt liv och jag ska uppfylla varje dröm som jag har haft att få åka och festa och jobba på Rådos bargator utomlands och supa och göra allt som alla vill göra. Det var jakten på den friheten. Som jag därefter fann mig själv i den största bundenheten. Jag var så borta och så bunden och helt förstörd om jag ska vara helt ärlig. Det var jakten på den här världens frihet och självförverkligande. Och inte visste jag att den sanna friheten fanns verkligen i honom. Han som är friheten själv, Jesus Kristus. Och jag är så glad och tacksam att jag fick ta del av hans frihet. Att jag fick komma till mina sinnen och förstå att oj, jag är verkligen körd. Jag är så uträknad, så borta,
så långt ifrån vad frihet egentligen är. Jag är tacksam att jag fick möta hans evangelium, det sanna evangeliumet. Gud skapade oss till man och kvinna, inte till man och man eller kvinna till kvinna. Gud har en plan, visste du att Gud har en plan för varje ofött foster? För det står i Bibeln att han såg oss medans vi var i livmodern. Det betyder att ingen råkar komma till och ingen som är till ska bort, utan Gud har en plan för varje människa. Gud skapade någonting så heligt som äktenskapet. Och det är så heligt för Gud, äktenskapet, att han till och med symboliserar det som han och församlingen, bruden och brudgummen. Gud verkligen håller äktenskapet heligt. Och han har inte skapat ett samboskap, utan han har skapat ett äktenskap till att vigas inför honom, att ingå ett heligt förbund inför honom och inför änglarna och inför hela himlen, så att han kan välsigna det. Gud har skapat oss så som vi är från början, alltså man eller kvinna. Han vill inte att vi ska vara förvirrade i våra könsroller, utan han vill att jag som man ska kunna vara stolt över vad han har valt mig till att vara. Kunna finna frid i det. Och om jag inte har det, då får jag söka det i honom. Herre, uppenbara min roll och varför du gjorde mig till den jag är. Men jag är säker på att han skapade mig som man för att jag ska förbli vara man. Och dig som kvinna för att du ska förbli vara kvinna. Och inte byta eller hålla på och göra någonting annat. Gud har skapat oss till att vara nyktra och vid vårt sinnesfulla bruk. Och jag har själv varit inne i drogsvängen och vet att det är väldigt demoniskt. Och det är lite synd att samhälle och land efter land vill legalisera saker som droger. Jag är säker på att Gud vill ha oss... nyktra, borta ifrån droger. Och jag tror att man kan finna glädje, frid och rus i den heliga anden. Att han fyller oss så att vi inte behöver fylla oss med någonting annat. Jag tror att Gud har en speciell kärlek till familjer. Alltså mannen och kvinnan och barnen. Och jag tror att det är en helig treenighet som Gud vill välsigna. Och jag tror att det här är starkt under hot och attack. Man vill förändra kärnfamiljen. Men kärnfamiljen är och är vad den alltid har varit och ska fortsätta vara. Mamma, pappa och barn. Och genom det här bygger vi också församlingar och vi bygger samhällen på så sätt också. Även skilsmässor som har verkligen skjutit i höjden. Jag tror inte att det är Guds vilja att vi skiljer oss. Eller att skilsmässor finns. Jag förstår många orsaker och anledningar bakom. Men jag tror att med det här så vill jag bara att vi ska försöka gå tillbaka till vad var det Gud planerade från början. Vad var det han tänkte från början. Sen blir det inte alltid så. Men Gud vill ha kvar äktenskapet och helga äktenskapet. Ateismen som bara motkämpar och motsträvar allt som Gud har skapat redan från början. Han är skaparen. Han är den som har skapat allting. Och individualismen som är så utbredd i Sverige. Som inte är riktigt vad jag är van vid. I vår kultur så värnar man om varandra. Även om man kanske inte ens håller med varandra alla gånger. Även om man till och med avskyr varandra. I stunder av nöd och lidande så sluter vi upp som starkast. Och det är någonting jag saknar i Sverige. Att vi kan börja sluta upp kring varandra. Och inte bara i församlingar utan i samhället som stort.
För kriserna kommer komma och tuffa tider, det händer oss alla människor, alla vi som lever här genomgår tuffa perioder. Och jag tror inte att individualismen är ifrån Gud. För vi vet själva att Gud inte är individualistisk. Han är treenig Gud. Det är Fadern, Sonen och den Helige Anden. Jag tror att vi behöver öppna våra hjärtan för varandra och se varandra. Jag behöver bli bättre på det. Att inte se mig själv i min egen strävan efter saker och ting. Utan att vi ser oss om och bryr oss om varandra verkligen. Att vi ber att Kristi kärlek får verkligen komma in i oss och rota sig i oss. Jag ska läsa en avslutningstext här ifrån Johannes evangeliet. Återigen så vill jag belysa det här med att Gud vill inte döma oss, han vill inte fälla oss. Han vill befria oss och upprätta oss och ge oss ett nytt liv och ett nytt hopp. För det var vad han gjorde med mig. Och jag känner mig lite som en karaktär i Bibeln här. Och det är Johannes evangeliet kapitel 8, vers 3-11. Då förde de skriftlärda och fariseerna dit en kvinna som hade blivit gripen för äktenskapsbrott. De ställde henne i mitten och sa: Mästare, den här kvinnan greps på bar gärning när hon begick äktenskapsbrott. I lagen har Mose befallt oss att stena sådana. Vad säger då du? Jag känner mig som den här kvinnan. När jag kom med min skuld och min skam. Och inte att jag är en kvinna, utan jag vet att jag är en man. Men jag känner mig som den här kvinnan. Att jag var värd straff. Att jag var värd en dom. Att jag förtjänade det genom mina egna missgärningar. Men detta sade de för att pröva honom och få något att anklaga honom för. Men Jesus böjde sig ner och började skriva med fingret på marken. När de fortsatte fråga honom reste han sig och sa: Den av er som är utan synd kan kasta första stenen på honom. Och sen böjde han sig ner igen och skrev på marken. Och det visste ju han, att det var ju ingen av dem och ingen människa som är utom synd. Utom Jesus Kristus såklart, vår älskade Gud och far. När de hörde detta började de gå därifrån en efter en, och de äldste först. För det fanns ingen syndfri ibland dem. Jag är inte syndfri, och vi vet att du inte är syndfri. Och ingen av oss är utom synd. Därför behöver vi frihet. Därför behöver vi det namnet över alla andra namn som kan ge oss frihet. Han blev lämnad ensam kvar med kvinnan som stod där. Jesus reste sig upp och sa till henne: Kvinna, var är de? Har ingen dömt dig? Hon svarade: Nej, Herre. Då sa Jesus: Inte heller jag dömer dig. Gå och synda inte mer. Amen. Så vi ser att Herren Jesus kom inte till jorden för att peka ut folk och peka ut deras brister. Som broder Fredrik sa, det var inte för att trycka ner den här samariska kvinnan som han nämnde hennes synder. Utan det var för att lyfta bort den stenen ifrån hennes rygg. På samma sätt här så möter han den här kvinnan som har begått ett äktenskapsbrott. Inte för att döma henne eller sparka på henne som redan ligger. Utan för att lyfta av den börda, den boja som står över henne, som binder henne. Samma sak gjorde Gud med mig. När han mötte mig i min skuld och min skam. Han lyfte bort min börda. På samma sätt kommer inte vi med något hatevangelium eller någon hatpredikan. Vi kommer inte i ilska eller i hat emot människor för att tala om dem. Tala om för dem vad som är rätt och fel enligt Bibeln. Vi kommer för att lyfta bort det som är felaktigt. Vi kommer för att tala om för dem vad Gud har bestämt redan från begynnelsen. Vi kommer inte med något nytt. Utan vi kommer bara med det som alltid har varit det sanna.
Guds ord, det som står i Bibeln. Det är för frihet för de fångna. För att vi ska kunna ge syn till de blinda. Vi som själva var blinda. Vi som själva har fått våran syn av våran underbara skapare. Vi som själva inte har varit eller är perfekta. Utan vi som själva har fått möta friheten i Kristus. Vi kommer med det sanna evangeliet. För att erbjuda frihet till allt och alla som vi möter. Inte för att vi hatar människor. Inte för att vi vill människor illa. Utan för att vi älskar människor innerligt. Så som vi har blivit älskade av Fader. Jag ska avsluta med en bön. Och jag vill tacka för att ni har tagit er tid till att lyssna till mitt och vad jag tror är Herrens budskap idag. Och jag vill tacka för förtroendet att få vara med här på TV Vision Sverige. Så jag önskar bara att jag får be för mig själv och för er. Och sen så ska vi gå vidare till att höra ännu en sång. Tack Herre Jesus att du är nådefull och att du är god. Att du vill alla människor väl Herre Jesus. För vi är skapade till din avbild Herre. Jag tackar dig att du inte har kommit till världen för att döma och trycka ner och förkasta. Utan för att befria, för att lyfta upp och för att ge nytt liv och liv i överflöd Herre Jesus. Genom det sanna evangeliet, genom skrifterna i Bibeln, Herre. Så som du ryckte mig ifrån mörkrets välden och mörkrets gropar, så vill du rycka varje människa ifrån helvetet, Herre Jesus. Ifrån plågor, ifrån mörker, ifrån ovisshet, ifrån förvirring, så vill du ge klarsynthet. Du vill ge dem blinda sin syn åter, Herre Jesus. Du vill frälsa varje människa, Herre. Kristen som muslim, som buddhist, som svart, som vit. Som ung, som gammal, som man, som kvinna, det spelar ingen roll Herre. Du vill möta med varje människa Herre. Du är den gode fadern. Du är den gode heden. Du är friheten själv Herre. Du är Jesus Kristus, Messias. Uppspikat på ett kors för våra synder. Vi älskar dig Herre Jesus. Förlåt mig mina synder och fortsätt låta mig få vandra i sann frihet, i din frihet Herre. Amen. Då vill jag verkligen säga ett tack till Malik för ditt frimodiga och starka vittnesbörd. Och också tack till Matilda som ni alldeles nyss har lyssnat till. Det är fantastiskt att vi får berätta om den Jesus som har förvandlat våra liv. Ett par saker innan jag nämner någonting som är väldigt viktigt också i det här programmet och den här kvällen. I min hemstad i Örebro, jag tillhör Pingstkyrkan där, så har vi en mycket speciell dag för alla evangelister. Den 21 september med start på morgonsidan vid 9:30 tiden och en hel dag då vi ska välsigna, uppmuntra och verkligen lyfta evangelisttjänsten i vårt land. Och vi tror att det finns många olika sorts evangelister som vi vill se. Jag har mött evangelister som sitter och målar vackra tavlor i köpcenter exempelvis i Örebro. Och så passar han på att vittna om Jesus när han talar med kunder. Jag har sett andra evangelister som jobbar på andra sätt. Alla de här vill vi så gärna hälsa välkommen till Pingstkyrkan i Örebro. Och det är alltså den 21 september. Vi kommer att avsluta hela den kvällen med en fantastiskt väckelsemöte. Med sång och musik. Och vi vädjar till alla evangelister att ta med sig sina instrument. Och det kommer att bli ett väldigt tryck den där kvällen. Till allt detta så har jag glädjen att säga att Vision Sverige
kommer att sända det mötet och sända delar av den dagen. Så det blir någonting alldeles fantastiskt. Välkomna! Men nu till någonting annat som också är väldigt viktigt. Jag känner en oerhörd glädje att den här stunden kunna säga någonting om det vi kallar vår ekonomi eller tv-arbetets ekonomi, om vi säger så. Vision Sverige är precis som alla andra olika sådana här saker beroende av människors stöd. Människor som frivilligt ger en gåva. Och nu är det min förmån att få vädja till alla er där ute att vara med och hjälpa oss den här kvällen. Vi har redan fått in en del gåvor. En som heter Annette har skickat in 500. En Lena har skickat in lika mycket. Och förmodligen har det kommit en del ytterligare under programmets gång. Men nu kommer vi att ha en stund då vi lyssnar till ytterligare en sång. Och under den tiden så kan du svissa in din gåva. Svissnumret kommer upp i din tv-skärm och den kommer att ligga där så länge att du hinner skriva av den och skicka iväg din gåva. Det står så här, det säger jag, den som sår sparsamt skördar också sparsamt. Den som sår rikligt ska skörda rikligt. Var och en må ge vad han har beslutat sig för i sitt hjärta, inte med olust eller tvång. Ty Gud älskar en glad givare, och Gud har makt att låta all nåd överflöda till er, så att ni alltid och under alla förhållanden har nog av allting och kan ge i överflöd till varje gott verk. Och jag vågar väl säga att de kristna tv-programmen, vare sig de kommer ifrån Vision Sverige eller någon annan kristen tv-kanal, så är det ett gott verk där människor får höra det livgivande budskapet. Gud välsigna dig att vara med, och jag tror att ni verkligen känner, det här vill jag stödja och stötta. Och när du gör det så kommer också Gud att välsigna dig. Så rikligt så skördar du rikligt. Det var det som Korintherbrevet skrev. Nu lyssnar vi till sången och samlar in det offer som vi så väl behöver för att kunna bedriva det här arbetet. Att skicka budskapet vidare via satellit och alla de här bitarna kostar en hel del. Men vi känner att det här är någonting som är värdefullt och som Sverige verkligen behöver. Visst vill du vara med. Gud välsigna dig. Så är det då min tur att tala i det här underbara kvällen. Jag hoppas att ni orkar med en tredje predikant. En del menar ju att predikanten kanske inte ska vara mer än en och det ska vara en kort predikan. Men vi har haft två rejäla predikningar och så kommer den tredje. Jag heter Birger Skoglund. De flesta av er kanske har hört mitt namn eller känner igen mig efter alla de många år då jag har predikat evangelium. Ett faktum är att jag har hållit på i 60 år och predikat Guds ord. Egentligen oavbrutet under 60 års tid. Jag känner en oerhörd glädje att få stå här ikväll och tala tillsammans med mina bröder som har gjort det så bra den här kvällen.
Jag har ett budskap som Herren delade med mig och som jag hämtade in i bön och i eftertanke när jag studerade Guds ordet och funderade på den här kvällen. Jag vet att hela serien kallas Frihet har ett namn. Och temat för min förkunnelse den här kvällen är ett bättre Sverige. I Första Konungaboken, det 18:e kapitlet, möter vi i den 17:e och 18:e versen en oerhörd konfrontation mellan en ogudaktig kung vid namn Ahab och en Herrens profet. Och så här står det att läsa i Första Konungaboken 18 och från 17:e versen. Jaså, där är du som dragit denna fruktansvärda olycka över Israel, utbrast Ahab när han fick se profeten. Profeten svarade, du talar om dig själv. Du och din familj har ju vägrat att lyda Herren och istället har ni tillbett Baal. Jag har ett behov innan jag fortsätter att tala det Gud har lagt på mitt hjärta. Att be att den heliga ande formar mina ord och mina läppar på ett sådant sätt. Att jag kan predika på det viset. Att det går in i djupet av ditt hjärta. Så låt mig få bara be om Guds välsignelse över det ord han har lagt i mitt liv. Tack Jesus för att jag får be till dig. Tack att du vet att jag vill vara din tjänare den här kvällen. Och jag vill tala det som du vill att jag ska tala. Förbjud Herre att jag talar någonting eget, något eget påhittat. Och hjälp mig att vara lyhörd för din heliga ande. Tack Jesus att du ska välsigna var och en som lyssnar den här kvällen och just den här stunden. I Jesu namn. Amen. Den här predikan kommer att ha ett tema som jag sa. Ett bättre Sverige. Det finns en lång rad av mer eller mindre användbara slogans som ofta dammas av, inte minst i de tider vi lever i nu. Det vi kallar valtider. Vem av oss har inte hört talas om hela Sverige ska leva? Eller alla ska vara med? Eller det allra senaste, Sverige kan bättre. De orden kommer vi att få höra i de olika politiska budskapen under hösten och inför höstens val. Men mitt budskap den här kvällen är inte ett politiskt budskap. Jag kommer inte att säga att du ska rösta på det eller dem eller det, dessa. Utan mitt budskap önskar jag ska få vara en profetisk utmaning till oss alla. Därför att Gud säger att vi kan få uppleva ett bättre Sverige. I den här kvällens text möter vi en kompromisslös profet som är så överlåten till Gud att han vågar bära fram det budskap som bodde i hans hjärta. Det är en omskakande och utmanande överlåtelse vi möter hos profeten i denna bibelberättelse. Och faktum är att vårt land behöver nya profeter som träder fram
och säger så säger Herren. Ibland kan jag höra en del mena att så där ska man inte uttrycka sig idag. Jag tror att det är väldigt viktigt att vi vågar lyssna in vad den levande Gud vill säga oss. Det finns en desperation i det svenska livet och samhället. En desperation som ibland inte hörs så mycket av. En desperation i det tysta. Vem har inte hört och hur många av oss har upplevt det där så kallade folkhemmet som byggdes upp under några fantastiska årtionden strax efter andra världskriget. Det lyfte vårt land till en enastående välstånd. Och alla vi, vare sig vi tror på Gud eller sysslar med någonting helt annat, så har vi fått dela välsignelse av detta välstånd. Men jag vågar påstå att vi nu upplever varningssignaler. Verkliga varningssignaler. Vi möter idag enorma problem i skolan, i omsorgen, som når nya bottennivåer. Och jag tänker med sorg på min egen fina hemstad Örebro, där den ena skjutningen efter den andra sker. En stad där evangeliet har predikats i långt över 100 år. Där det har varit stora väckelser. Men idag så hör jag istället varningssignalerna. Jag hör det kvidande ropet ifrån den kriminella världen. Ifrån människor som aldrig hade tänkt sig hamna i de problemen som de lever idag i. Den andliga grundvattennivåerna har nått så oerhört farliga nivåer att hela livet håller på att rinna ut. Utan tvekan finns det förklaringar till alla de problem vi brottas med idag. Men en av de största förklaringarna till landet Sverige i kris idag är hur kristendomens ställning i landet har fått ge vika för en massa andra saker. Vi har mött dem där som liksom Ahab säger till oss: det är ni som drar den fruktansvärda olyckan över landet. Jag tror att vi behöver be Gud om nåd. Att vi får en ny väckelsevåg. En folkväckelsevåg över landet Sverige. Den kristendomstolkning som har haft företräde i vårt land är inte så ofta Guds eller respekt för Guds levande ord. Istället har vi tillåtit den andliga och materiella utarmningen fortsätta. Och vi har ännu inte sett botten av denna utarmning. Och de, och jag säger det med djup sorg, de som får bära bördan av detta är de människor som ligger slagna i landet Sverige. Därför behöver vi verkligen en genomgripande andlig våg över hela landet. Jag kommer nog aldrig någonsin att kunna glömma. Jag vill inte heller glömma det. Den där fantastiska hälsningen som den jordanske unge mannen uttalade till mig
på en bruten engelska nere i huvudstaden Amman, i staden eller i landet Jordanien. Jag hade varit där och predikat evangeliet. Och jag gick för att hälsa på nyfrälsta och gammelfrälsta araber. Och det var någonting så underbart att bara tala Guds ord till dem. Det var så öppet. Men så ska jag hälsa på en ung man. Och han börjar ungefär så här. Broder, jag har någonting ifrån Herren att säga dig. Men hans engelska var så dålig. Och min var sannoliken inte så mycket bättre vid den tiden. Så jag sa för mig själv lite halvhögt. Herre, jag förstår nog inte riktigt vad han säger. Och lite skämtsamt kan jag säga. Det kändes ungefär som Herren höll med mig. För plötsligt kom den helige ande över den unge Jordanien. Och så säger han. Gå hem till ditt land och hälsa mitt folk, allt mitt folk, att jag, Herren, har tänt en eld som brinner från Smygehuk i söder till Treriksröset i norr, från Göteborg i väster till Stockholm i öster. Min hustru står bredvid mig och skriver ner ord för ord den profetiska hälsningen. Och vi går gråtande och fyllda av glädje därifrån. Och därför så väntar jag att vårt land ska få se den enorma löfte som Gud har gett vårt land. Vi bor nämligen i ett i grunden totalt förändrat Sverige. De senaste årtiondena har Sverige som land genomgått enorma förändringar på snart sagt alla områden. När jag och min hustru för en tid sedan stod vid utvandrarmonumentet i Karlshamn påmindes jag om ett fattigland, ett land i djupaste misär. Vid den tiden utvandrade nästan hälften av Sveriges befolkning till Amerika. De flesta tog sig över dit. De flydde fattigdom, religiös förföljelse och ett påtagligt översitteri. Idag upplever vi det omvända förhållandet. Flyktingkrisen 2015, ett allvarligt krig i vår närområde som pågår just nu, gör att folk söker sig till vårt land. Mitt i detta mycket speciella förhållande är det oerhört viktigt att förstå att Gud har ett ärende till oss alla i landet. I ett mångkulturellt Sverige är det oerhört viktigt att vi som kristna predikar samma evangelium som Jesu apostlar predikade. Vad var det de predikade? Jesus Kristus, korsfäst, uppstånden, segrande, givande den helige ande och återkommande på himmelens skyar. Det är det här budskapet som Sverige behöver. Jag vet inte, men kanske några av er satt och lyssnade i torsdags måste det ha varit, ja. På torsdagskvällen då Sebastian Stakknet talade, sommartalade i Sveriges riksettradio. Det var fantastiskt att höra den rappare, numera evangelist, predika evangeliet, lyfta fram
hur han blev lyft ifrån allt elände och allt mörker där han hade levt. Min avsikt med min predikan den här kvällen och en av de näst sista kvällen i denna serie är att tala om för Sverige, vi står inför ett nytt andligt genombrott. Det är som om Gud ser att grundvattnet har gått så lågt att vi snart är en total andlig svält. Men himlens Gud vill komma över oss alla, röra vid oss på nytt igen. I de här dagarna då välsignelsen har börjat tryta och det andliga grundvattnet nästan uterblir, behöver vi en ny gudsfruktan innan landet går under. Vi har blivit ett oerhört sekulariserat land. Så sekulariserat att viktiga delar av evangeliet om omvändelse inte får predikas. Förbön för syndare, förbön för människor som har det jobbigt och svårt ska inte längre få höras i det här landet. Då är det dags för mig att säga, du talar om dig själv. Du och din familj har vägrat lyda Herren och istället tillber ni avgudar. Låt mig ge dig ett underbart ord ifrån Romarbrevet. Så här står det i Romarbrevet. Men hur ska de kunna åkalla, tillbedja den som de inte har kommit till tro på? Och hur ska de kunna tro på den som de inte har hört? Och hur skulle de kunna höra om ingen predikar? Och hur ska några kunna predika om de inte blir utsända? Som det står skrivet, hur ljuvliga är inte stegen av dem som förkunnar det goda budskapet. Om du tänker på de här bibelverserna någon lite bara, så förstår du att predikan, att gå ut med budskapet till ett land som håller på att gå under, är mer viktigt än någonsin tidigare. Jag längtar på nytt igen efter att få se sångare och musikanter och unga evangelister vara ute på gator och gränder och vittna och predika och be för sjuka och frigöra människor. Det står i Romarbrevet ytterligare på det här viset. Men alla ville inte rätta sig efter evangeliet. Jesaja säger, Herre, vem trodde vår predikan? Alltså kommer tron av predikan och predikan genom Kristi ord. Det är Romarbrevets kapitel jag har citerat ifrån är Romarbrevet 10 ifrån den 14:e versen och fram igenom. Jag märker, jag har varit predikant så länge som ni hörde mig säga. Jag märker någonting som jag skulle vilja kalla andliga frostnätter. Dessa andliga frostnätter skapar en passiv och en isolerad församling. Församlingen som ska vara trons stöttepelare har verkligen tyvärr blivit allt mer passiv när det gäller att predika den renhet som tron på Jesus skapar. Församlingen har därför blivit allt mer isolerad. Och det är lite skrämmande
att folk ofta ställer frågan, kan man gå in i den där kyrkan? Kostar det någonting? Får man gå in och lyssna? Alltså, vi måste på nytt igen bli de där kraftfulla, förvandlade människorna mitt i en sekulariserad verklighet. Vi kan inte tillåta oss längre att bli styrda av andra krafter. Det som ska styra mig och det som ska styra mina kollegor, det är Guds levande ord. Kyrkan och vi som enskilda är ju kallade att vara salt och vara ljus. Men dessa egenskaper har blivit kraftigt beskurna. Och de krafter som beskär kyrkan idag är kyrkans världslighet och kyrkans eftergivenhet till sånt som beskär vår frihet. Frihet har ett namn. Så kallas den här serien. Vi kan känna oss övervakad av en fientlighet till Guds ord, så som vi möter det i vår bibel. Men vi är också utmanade av en högljudd, skrävlande åsiktspolis som vakar över vad vi säger och vad vi tror att Jesus kan göra. Det finns en stad som det berättas om i vår bibel, i Jonabok, det fjärde kapitlet och den elfte versen. Den staden hette Nineve. I den staden fanns det lika mycket folk som det finns i min hemstad Örebro. Och då skriver Bibeln så här, att det fanns mer än 120 000 människor som inte kunde skilja mellan höger och vänster. Och då är det inte det politiska budskapet, utan det är någonting annat. Alltså, man kan inte skilja mellan mörker och mellan ljus. Faktum är att i vårt land har svart blivit vitt och vitt blivit svart. Sanning har blivit lögn och lögn har blivit sanning. Friskt har blivit sjukt och sjukt har blivit friskt. Detta är förödande för vårt folk som håller på att törsta ihjäl. Jag vill påminna dig om vår kung Karl den 16 Gustav. Han sa någonting väldigt fantastiskt på den dag som har blivit Sveriges nationaldag, nämligen annandag pingst, och som förr hette svenska flaggans dag. Han skulle dela ut ett antal flaggor, jag vill minnas att de var 10 stycken. 10 organisationer som skulle få flaggan med det gula korset i. Och kungen säger ungefär så här, inte alldeles ordagrant återgivet, men ändå tillräckligt ordagrant för att det var det han sa. Han säger så här, när jag ser på vår fana, ser det gula korset, då fylls jag av en trygghet. Då fylls jag av någon slags känsla som gör att någon som är större än vi bryr sig om oss. Och vet du, jag tror att vi i Sverige kan få uppleva en underbar besökelsetid. Vi är inte så bra som vi tror. Det har vi sagt alla tre predikanterna här. Men vi har också sagt att det går an att bli förvandlad. Att det finns någon som kan hjälpa oss. Jag ser för min inre syn en sönderblåst, trasig, blågul flagga.
en korsmärkt fana som är skändad av syndens och själviskhetens förbannelse. Och jag ser andra folk som häpna ser på förfallet i landet lagom och säger, hur länge ska detta förfall vara? Utan Jesus och utan hans försoning sjunker landet allt djupare in i det totala mörker som omger varje land som inte vill ha med Gud att göra. Det har gått så långt att vi övergav 10 Guds bud och nu råder nästan total anarki. Sanningen är den, hur vi än försöker komma till rätta med landets många bekymmer samtidigt som vi håller Jesus utanför och inte får komma in. Vi tror att vår präktighet och alla våra korrekta åsikter gäller. Till och med våra goda avsikter. Men jag säger dig, utan Jesus kommer landet att sjunka allt djupare. Men det behöver inte gå så. Sverige behöver därför mer än någonsin den reningsvåg in över oss alla. Och denna folkväckelse börjar alltid med församlingen eller kyrkan och ibland bara med någon enda person. Men djupa sett börjar varje folkväckelse med att Jesus blir aktuell igen. Till slut, ett bättre Sverige. Jag önskar att vi allihop skulle inse att Sverige verkligen kan bli ett bättre Sverige. Om vi tillåter Jesus att förändra oss som utgör Sverige kommer vi att kunna bli landet till välsignelse. Och landet kommer att kallas välsignelselandet istället för landet lagom. Släpp in Jesus och hans väldiga kraft till förlåtelse och upprättelse i ditt liv. Då kommer vi att slippa läsa om alla mord och all annan brottslighet varenda dag. Då kommer ungdomar som redan är trötta på att leva på grund av det brutala liv de tvingas leva i ett samhälle som avsatte en kärleksfull Gud. Släpper vi in Jesus och kristendomens normer på nytt i våra skolor kommer samhället sakta men säkert att resa sig på nytt igen. Om kristendomens normer kommer in i våra skolor så kommer våra ungdomar att få uppleva ett liv värt att leva. Sverige som idag är ett land utan rening behöver uppleva förlåtelse genom Jesu offerblod som är det grundvatten som vårt land behöver se på och återta på en uttorkad mark. Sverige som idag med en egen rättfärdig stolthet exporterar omoral och som experimenterar hejdlöst med människors könstillhörighet skulle, om Jesus får tillträde i våra liv, att förvandlas
till det blodtvagna land som blir till välsignelse för en hel värld. Detta, mina vänner, är det budskap som Gud la på mitt hjärta. Jag har stavat på det. Jag har läst om och om igen. Jag har varit inne i datorn och ändrat på det. Därför att jag bara känt Gud. När jag har det här tillfället måste jag få ge vårt land det evangelium som förändrar hela landet. Ifrån Smygehuk i söder till Treriksröset i norr. Det måste beröra Kalmar. Det måste beröra Malmö. Det måste beröra Göteborg i väster. Det måste beröra Norrköping, Linköping, ja, hela vårt land. Varje stad kommer att beröras av denna Guds härlighet. Och jag vill be att Gud håller efter predikan. Tänk om vi som redan är kristna, om vi förstod vad som skedde på 50-talet när den så kallade förnyelseväckelsen bröt fram, då skulle vi säga: Herre, gör det en gång till. Gör det en gång till. Så vill jag be en bön innan vi lyssnar till ytterligare en sång. Fader, i Jesu namn så tillber jag dig, prisar dig och ärar dig. Tack. Tack för att du talar. Herre, du vet att jag inte har suttit och fabricerat den här predikan, utan jag har varit i bön inför dig, sökt ditt ansikte och sagt: Gud, förvandla vårt land. Vi älskar vårt Sverige och vi älskar alla människor som bor och bygger i det här landet. Herre, därför vill vi se en väckelse bryta fram som bryter ondskan och demonernas påverkan i vårt land. I Jesu namn. Ja, vi har varit med om en fantastisk kväll egentligen. Vet ni vad som slog mig när jag stod och predikade och bara tänkte på vad ni hade talat? Då slog det mig: det är märkligt hur den helige ande har en röd tråd. Och när du började med ditt budskap och så fortsatte Malek och så kommer jag på, och så känner man, det är någonting som Gud vill ha ut. Mm. Hur känner ni det, bröder? Nej, men jag upplever på samma sätt. När vi har ju inte pratat med varandra innan, och när det blir på det här sättet, så då blir det blir en helig ödmjukhet, tycker jag, hos en själv, men också en vila i att det här är något som ligger på Guds hjärta. Alltså, jag tänker på både att det gäller landet, vi var inne på kungarna, vi var inne allihop på det här, men också att Gud inte låter sig sökas på våra villkor, utan Gud är Gud. Mm. Men att han är varm och god, att han öppnar upp, men att vi behöver ödmjuka oss om vi vill ha med Gud att göra. Det är lite några av sakerna som dröjer kvar hos mig. Ja. Och du då? Hur känner du? Ja, man är ju lite tagen efter allting, och att få ta del av era budskap och vad Gud har lagt på era hjärtan har ju berört mig väldigt starkt, och inget budskap är andra likt, och jag vet ju hur man har liksom våndats lite och varit i bön inför det här, och så återigen får man uppleva Herrens godhet i allting och i alla. Jag hoppas bara att det får bli så som Gud har tänkt nu också. Och att den heliga anden får verka, och på djupet verkligen. För det är någonting
som du var inne på också, Birger, att nu behövs någonting på djupet. Mm. I oss, i församlingarna och i Sverige. Vi vet att de gamla predikanterna, sådana som jag, de sa så här. Nu när vi hade predikat Guds ord så sa vi, nu får Gud hålla efter predikan. Mm. Och jag tror att det är precis det som Gud behöver få göra. Mm. Hålla efter predikan. Mm. Tala under nattens tysta timmar. Amen. Till folk som har lyssnat. Ja. Därför att om vi ska ändra Sverige, då behöver vi också vara beredda att böja oss i ödmjukhet inför Gud. Mm. Jag menar, vi har så mycket gott också i våra församlingar. Ja. Men vi vet också att om inte Gud får finnas med, så kommer vi att sjunka allt djupare i svårigheter. Och det är klart att Bibeln, Guds ord. Mm. Ni vet att många vill att vi inte ska predika Guds ord. Ja. Utan vi ska predika det som ligger på den politiska och religiösa agendan. Mm. Men det kan vi ju inte göra. Nej. Eller? Nej. Utan hur ska vi förhålla oss när vi talar med människor? Ja. Nej, men det är ju bara ordet. Det är ju det som vi har sagt och som du var inne på, Malik, med att det går ju tillbaka. Det är ju bara i ordet som vi har sanningen. Mm. Och det är bara sanningen som kan göra oss fria. Mm. Just det. Och därför så önskar man ju att de som är satta att leda vårt land. Mm. Jag tror att vi behöver be väldigt mycket för de som är satta och de som kommer att bli satta att leda landet. Mm. Därför att det står ändå att vi ska välsigna de städer där vi är. Ja, och när vi gör det utan knutna nävar, men ändå våga tala om så här ser verkligheten ut, då tror jag att Gud också vill komma med sin kärlek och sin omsorg. För han som skrev på marken, du var inne på det, han som skrev på marken, ibland har jag undrat, vad skrev han? Mm. Har ni undrat över det någon gång? Ja, såklart. Vad tror ni han skrev? Ingen av oss vet, men vi kan ju få lite fantasi. Ja. Alltså, ja, det är svårt. Men i det här läget så kan man ju dra slutsatsen att Gud är ju kärlek. Mm. Faktiskt. Och jag menar, i det här läget när man har... Ja, men tänk att du är en person där någon har gjort dig väldigt illa eller kanske mördat ditt barn. Och så väljer du bara helt att bara förlåta den personen inför den personen. Det är ju bara alltså äkta, ren kärlek som kan göra det. Faktiskt. Så är det. Jag tror att Jesus kanske skrev om försoningen han skulle vinna. Kanske skrev han om den totala förlåtelsen. Mm. Mm. Jag vet inte, men kanske. Mm. För det är det människor behöver höra. Mm. Så att sådana här kvällar, tror ni att de betyder någonting för landet? Ja, men det tror jag. Såklart också. Men jag tänker att det här går ut, och inte bara Sverige, går ut till Norge också. Jag tänker att ord som får gå ut, när det får vara Guds ord. Vi är ju bara kanaler som vill vara instrument i mästarens hand. Men vi vet ju att när det kommer ord ifrån Gud så händer det något. Orden gör någonting. Mm. Jag tänker ofta på Hesekiel, en av profeterna. Liksom, och han fick ju från Gud att... Ja, Gud frågar väl liksom vad du ser, och sen säger han att tala det här. Mm. Profetera till anden. Och han var ju bara en vanlig människa, men han talar de där orden. Och så får han se hur Gud går in och verkar. Därför att han var lydig och talade de orden. Mm. Och jag tänker att vi kan få vara, och det som har varit under de här snart 40 dagarna, att vi får vara med och sända ut ord ut i anden, ut i atmosfären, som sen går förbi radiokanaler, det går förbi tv-kanaler, men det går ändå in bakom stängda dörrar, och det når fram till hjärtan överallt i vårt land, därför att det är något som är i anden.
Och det är det, tycker jag, som är hoppet. Mm. Och det är det som är meningen också när vi predikar. Alltså, vi predikar och Gud stadfäster ordet. Mm. Med de tecken och de under som ska åtfölja det. Mm. Och det kan jag väl säga att det är också någonting som vi behöver se mycket, mycket mer i vårt land. Mm. Mm. Helande under, då Gud bara löser människor. Och jag tror att det finns ett uppdämt behov. Låt oss därför vara precis sådana som profeten bad och Herren svarade, frågade, vem ska jag sända? Vem vill vara min budbärare? Mm. Mm. Och profeten svarar, här är jag. Ja. Sänd mig. Ja. Det är inte något lyckojobb precis på det sättet. Mm. Men vi ska ändå göra det. Ja. För Gud vill frälsa landet. Mm. Ja. Det tycker jag man kan säga. Ja. Gud vill någonting nytt med vårt land. Och Gud given att kungens ord, vår svenska konungs ord, finge bli verklighet för tusentals och åter tusentals människor. Amen. När de ser inte korset i den fanan utan korset på Golgata som restes när Jesus dog för vår synd. Mm. När vi får syn på det, då blir vi förvandlade. Mm. Så är det. Ja, ni, tiden går fort och nu ska vi nog ha mer sång skulle jag tro. Så att jag tror att vi låter studion lägga in lite mera sång till oss. Och så ska vi säga, vi kommer att be för er. Efter sången kommer vi att fortsätta och be. Och vi kommer att lyfta fram olika behov. Vi kommer att be för Sverige. Mm. Jag tycker att vi ska be absolut särskilt för Sverige den här dagen. Mm. Tänk dig, 39 dagar har det predikats ifrån studiorna som Vision Sverige har. Mm. Från Stockholm, från Norrköping, från Göteborg så har ordet predikats. Mm. Och nu förväntar vi oss att Gud ska börja verka. Amen. På vår... Alltså, så många predikanter som är med. Wow. Det ger hopp för vårt land Sverige. Amen. Så nu lyssnar vi till sång och så ska vi återkomma med en liten stund. Jag och mina vänner, nu ska vi verkligen be till Gud. Och vi vill börja med alla er som har lyssnat och varit med oss den här kvällen. Vi anar och vi kanske säger att vi till och med vet att det finns människor som har lyssnat till budskapet och bara känt, jag måste få möta Jesus. Jag måste få röra vid honom. Och nu ska vi be för er alla. Jag ska be min vän och broder Malek. Be för alla er som har lyssnat. Varsågod Malek och ta med oss alla i bön. Amen. Tack Fader Herre för nåden att få tillhöra dig. Att få följa dig och att få vara ett sändebud Herre. Som kommer med det glada budskapet Herre Jesus. Jag tackar dig för alla de människor, Fader, som har lyssnat till oss och som framförallt förhoppningsvis har fått lyssna till dig, Herre Jesus. Mm. Min bön är att ni inte bara ska ta till er av vad vi vill säga utan av vad Gud vill tala till just dig. För det finns ett specifikt budskap till dig som sitter där hemma. Och jag ber att du ska få öppna ordet, öppna Bibeln hemma. Öppna Bibeln och läsa och förstå vem Gud är och vad han har för dig. Och om det som vi pratar om, stämmer det verkligen? Är det verkligen den guden som är sann? Är han verkligen så bra som han nämner? Erbjuder han den friheten som de här talar om? Jag ber Herre att var och en som lyssnar till min röst just nu ska få bli förlöst Herre Jesus. Ska få bli befriad och möta den himmelska godhet och kärlek som bara finns i Jesus Kristus. Hos inget annat namn finns frälsning nämligen. Tack, det finns Jesus. Bara en väg till sann frid och sann frihet. Och till den sanna guden. Och det är vägen genom Jesus Kristus. Testa och pröva honom. Och smaka på honom och se att han är god. Jag ber att
välsignelse ska få flöda över i ditt hem och hus. Ni som har ekonomiska svårigheter, jag ber och förlöser himmelska mirakel i kraft av lammets blod, där Jesu hand klart ska få lysa igenom allt som är gott i ditt liv. Jag ber om hälsa och läkedom för de som är sjuka, de som bär på tunga bördor och svåra smärtor och krämpor och sjukdom i deras kropp. Bli fri och bli helad i namnet Jesus. Bli läkt och bli upprättad i namnet Jesus, Herre. Jag vet att ditt blod är ett heligt blod, Fader, och det blod kan läka varje sjukdom i Jesu namn, Herre Jesus. Jag ber om ämnen som vi har berört i form av skilsmässor och äktenskap som är krossade eller som spricker, Herre Jesus. Jag ber att en himmelsk olja och smörjelse ska få komma över varje äktenskap och läka det som är sårat och hela det som är brustet, Herre, i Jesu namn, Fader, Herre. Jag ber att förlåtelse ska få strömma genom högtalare, genom tv-rutan, där förlåtelse ska få vara någonting som får penetrera människors hjärtan, Herre Jesus. Att det som var svårt att förlåta ska bli enkelt att förlåta idag, ikväll, i natt, Herre Jesus. Jag ber att du går in i varje hem och hus och hela varje familj, Herre Jesus. Att du upprättar kärnfamiljerna i Sverige, Herre Jesus. I Jesu Kristi Nazarens namn, Fader. Amen, Herre. Fader, du har lovat att ditt ord aldrig ska återvända utan att ha verkat det som du hade sänt ut det till. Och nu ber jag, Fader, att ditt ord verkligen ska få verka, att det ska få vara verksamt. Inte bara ord man kommer ihåg, inte bara, utan det ska få vara ord av kraft. Ord som gör någonting, ord som är bärare av någonting, Herre. Och jag ber att just de meningarna, de orden som var särskilt till den var och en som lyssnar nu. Jag ber att du ska liksom upprepa dem, Herre, och att de ska få sätta sig. Och att det ska få bli ord som den personen kan få upprepa själv, Jesus, för sig själv. Och känna att det förändrar tankarna. Det förändrar till och med smärtan när man upprepar orden. Jesus. Som var dina ord, halleluja, ditt ord, Herre, som var också ett tilltal just nu, Herre. Tack, Jesus. Det ber jag om, Herre. Låt ditt ord få verka personligen i människor, Herre, som har lyssnat här. I Jesu namn. Tack, Jesus. Tack, Jesus. Vi har rört oss mycket om Sverige. Vi har ett val framför oss, inte alls långt avlägset. Låt oss be att Gud välsignar det valet. Och vilken regering det än må bli, att den regeringen blir mer öppen för de andliga värdena. Det är bara så att om vi har folk som negligerar det fullkomligt, då kommer det här att fortsätta, denna fruktansvärda utveckling. Men om vi får folk som lyssnar och vill det förändra landet. Så jag tycker vi ska be för det kommande valet och för alla partierna. Jesus, tack att du ser vårt land inför det som nu snart ska hända. Herre, vi står inför ett val. Halleluja. Och det är många olika idéer som kablas ut. En del skrämmer oss verkligen. Andra gör oss bekymrade på djupet. Men Herre, tackar vi för be för den regering som kommer att träda till. Oavsett vilken färg den har, så har du sagt att vi ska be för kungar och all överhet. Aposteln undervisade oss om detta. Och därför ber vi för dem allesammans. Herre, låt din kärlek gripa dem. Och låt ditt ord forma deras liv och deras tankar. Herre, tackar vi får lägga dem alla inför dig. Och jag vet, Herre,
att många har egentligen goda avsikter, men fienden lurar dem så lätt. Fader i himmelen, förbarma dig över dem allesammans. Och Jesus, låt de krafter som du vill ska styra landet, låt dem också få den uppdraget av dig och av det svenska folket. I Jesu namn. Amen. Jag tycker också att vi ska be för freden. Vi har ett fruktansvärt krig nere i Ukraina. Och vi vet inte vad det kommer att bära i sitt sköte framåt. Vi vet inte någonting egentligen, men Gud vet. Och jag vill att vi ber särskilt om fred nere i Ukraina. Vi ska komma ihåg att på båda sidor finns det föräldrar som sörjer. Mm. På båda sidor finns det unga fruar som har förlorat sina män. Mm. Barn som har förlorat sin pappa. På båda sidor finns det trasiga hjärtan. Människor som totalt nedbrutna. Mm. Och låt oss be att Gud sänder fred i området. Och det är inte nog med det. Vi har oro över hela världen. Men vi kanske koncentrerar oss på Ukraina. Ska du ta med det här förhållandet? Amen. Fader, vi ber för folket i Ukraina och i Ryssland. Här är de som alla inblandade. Fader, vi ber om ett slut på kriget. Vi ber, Herre, om fred och frid, Fader. Jag ber att vi bara ska få lägga locket på det som härjar så, som vill skada så. Herre, jag ber att det bara ska få komma som ett lock i huvudet, som en blöt filt som bara läggs över dessa makter som det i grunden är, som ligger bakom, som bara vill stjäla, slakta och förgöra. Herre, vi ber om ett slut på det, Herre. Ett slut på det. Fader, kom med din frid. Ja. Kom med din frid, Fader. Ja, käre gode. Och jag ber för alla de som lider på detta förfärliga sätt, Fader. Jag ber om lindring. Jag ber, Herre. Det går inte att tänka i mänsklig kraft. Gud. Men Herre, jag vet att du förmår. Du förmår komma nära. Du förmår att trösta. Och du förmår också att kunna läka. Och du kan också komma och ge hopp där det är hopplöst och mörker. Åh, Jesus. Herre, jag ber att de ska få känna att du är nära. Mitt i denna nöd. Jesus. Tills tiden är inne då det bara får brytas. Och vi ber, Herre, att det bara ska brytas. Kraften, Jesus, bakom detta krig. I Jesu namn. I Jesu namn. Amen. Amen. Jag tycker också att vi ska lyfta fram alla dessa ungdomar. Alla dessa ungdomar som lider så svårt. Alltså jag kan knappt uttrycka hur fruktansvärt jag tycker det är. Unga pojkar med vapen i hand dödar för att de är rädda att själva dödas. Lever i en fruktan som är så hemsk att vi inte riktigt kan fatta den. Och jag tycker vi ska be till Gud att dessa ungdomar, tänk om Gud finge komma med en väckelse i de kriminella gängen. Så att vi får se, och folk får se att det är kraft i Jesu blod. Ja. Broder, ska du be för de här? Amen. Varsågod. Ja, Herre, du ser hur mitt
hjärta gråter, Herre, och känner med alla de här ungdomarna. Och, ja, Fader, jag bara ber att du kommer med tröst, men som Birger sa, så behövs det behövs verkligen något revolutionerande, Herre. I våra förorter i Sverige, ja, i våra Jesus. Städer, Fader, Herre. Någonting gränslöst, så pass gränslöst, som kan förändra deras liv helt och hållet. Och någonting jag har på hjärtat, det är ju din gränslösa kärlek, Herre. Din gränslösa kärlek som bara får penetrera genom det hårdaste av murar som människor reser upp i sina hjärtan, Herre Jesus. Som kräver något så gränslöst och så radikalt som din kärlek, Fader i himmelen. Himmelens Gud, jag bara ber, Herre, mitt i deras oro, i deras rastlöshet, i deras ofrid, att du möter dem i drömmar, Herre Jesus. Att du kommer om natten, Herre Jesus, där droger inte har bedövat, Herre. Där fiender inte upptar deras tankeförmåga, Herre. I drömmarnas värld, Herre Jesus, så kommer du som en mäktig Gud, Herre Jesus, och möter dem andligt, Herre Jesus, och bara tar dem på en resa som de aldrig någonsin får glömma, Herre. Jag ber att de ska få se ditt ansikte, Herre, i natt och i många nätter framåt, Herre Jesus. Att du bara plågar dem, Herre Jesus, natt efter natt, tills de inte förmår att göra något annat än att bara surrender, Herre. Att de bara ger upp och säger, Herre, ta mig. Herre, jag ger upp, Herre. Jag klarar inte av att stå emot mer. Jag orkar inte med denna depression, denna ångest, dessa självmordstankar, Herre. Denna mordiskhet, detta hat. Jag orkar inte, jag vill inte ha det. Gud, ta över mitt liv. Jag ger upp, Herre. Och jag ber att du ska bara besöka dem genom drömmar och visioner, Herre Jesus. Bara bryter dessa, allt som har med droger och överdoser att göra, i Jesu namn, Herre. Skjutningar, våld, Fader, Herre, som bara skördar så mycket liv och som föder så mycket hat. Jag bara ber i Jesu namn att du ska få besegra hatet med kärlek och mörkret med ljus. Och ondska med godhet. I Jesu Kristi namn, Herre. Amen. Tack Jesus att du har hört alla våra böner. Och tack att det står i ditt ord att den som beder han får. Och den som söker han finner. Herre, du har också sagt klappa och för er skall vara upplåtet. Herre, vi bultar på dörren till en ny tid. Vi klappar på dörren till en ny era. För våra svenska fina ungdomar och för alla som bor och bygger i det här landet. Vi ber, Herre, om din gränslösa nåd över hela landet. Fader i himmelen, förbarma dig över vårt Sverige. Tack gode Gud i himmelen för att du genom din nåd ska tala fortsättningsvis. Herre, nu lägger vi allt i dina mäktiga händer. Och så vill jag be att du ska välsigna dem som har det sista programmet imorgon kväll. Tack att du ska vara med dem. Låt dem få känna din andes närvaro. Tack Jesus för att du hör vår bön. Och du har sagt, be. Och ni ska få. I Jesu namn så tackar vi för den här kvällen. Och vi tror att du ska fortsätta och välsigna vårt land på det sätt du vill göra. I Jesu namn. Amen. Så har vår tid runnit iväg. Och jag fick en liten lapp här. Om 5 minuter och det har vi fyllt nu. Och nu önskar vi er Guds rika välsignelse. Ha det nu så gott. Vi vinkar lite åt er och Herren ska vara med er. Sov så gott. Och om Gud talar till dig på natten, svara när han frågar dig vad du vill göra. Svara honom. Öppna ditt hjärta för Jesus. Kommer det bli väldigt bra. Vi välsignar er allihopa. Lämnar över till studion i Jesu namn. Tack!